في الطبيعة. I naturen. I naturen. أترى ذلك البرج؟ Ser du tornet där borta? Ser du tornet där borta? أترى ذلك الجبل؟ Ser du berget där borta? Ser du berget där borta? أترى تلك القرية؟ Ser du byn där borta? Ser du byn där borta? أترى ذلك النهر؟ Ser du floden där borta? Ser du floden där borta? أترى ذلك الجسر؟ Ser du bron där borta? Ser du bron där borta? أترى تلك البحيرة؟ Ser du sjön där borta? Ser du sjön där borta? يعجبني ذلك الطير. Jag tycker om den där fågeln. Jag tycker om den där fågeln. تعجبني تلك الشجرة. Jag tycker om det där trädet. Jag tycker om det där trädet. تعجبني هذه الصخرة. Jag tycker om den här stenen. Jag tycker om den här stenen. يعجبني ذلك المتنزه. Jag tycker om den där parken. Jag tycker om den där parken. تعجبني تلك الحديقة. Jag tycker om den där trädgården. Jag tycker om den där trädgården. تعجبني هذه الزهرة. Jag tycker om den här blomman. Jag tycker om den här blomman. أجد هذا جميلة. Jag tycker det där är fint. Jag tycker det där är fint. أجد هذا ممتع. Jag tycker det där är intressant. Jag tycker det där är intressant. أجد هذا رائع. Jag tycker det där är fantastiskt vackert. Jag tycker det där är fantastiskt vackert. أجد هذا قبيحا. Jag tycker det är fult. Jag tycker det är fult. أجد هذا مملا. Jag tycker det är långtråkigt. Jag tycker det är långtråkigt. أجد هذا مرعبا. Jag tycker det är fruktansvärt. Jag tycker det är fruktansvärt.